Jag tänkte alltså börja med... Vänta, nu är mina skosnören uppknutna här, ser jag. Okej, men om ni kollar noga här, för jag kan faktiskt knyta dem. Kolla på mina skosnören. Så knyter skorna sig själv. Där! Grymt! Så där skulle jag vilja ha. Kan du hjälpa mig att fixa det? Ja, ja. Oh! Jag är kommer in, du knyter skosnöret med hjälp av att skaka på foten. Du vänder upp kort som byter färg och byter siffror. Och jag förstår inte alls hur du bär dig åt. Ja, jag stryker han lite där borta. Det tyckte jag passade till eftersom att det här är ett strykbord. Det var väldigt bra, du måste säga. Sätt stockholmarna på plats bara. När du hoppar hopprep med dig själv. Ja. Nej, jag från en skala från 1 till 57. Det här måste vara 57. Men så, först har jag en flaska här som jag lindar in i lite folie. Linda in flaskan i folie. Är ni med? Tar ni 100 kronor och viker den en gång. En till gång. Och fjärde gången man viker den så ändras den till en 500-lapp. Tidningspapper. Lösa tidningspapper. De är trasiga allihopa här. Jag vet inte vad de är bra för. Lösa tidningspapper är aldrig bra. Vi gör så här istället. Din favorit? Tobias. Varför? För att jag tycker han är jättebra och skicklig och underhållande. Och vem vi kommer få se här i rampljuset igen får vi reda på strax. Vinnaren är Tobias Tini!